Här har vi Danny, tjenare. Bra. Det är bra, hur är läget? Det är bra. Ja. Och du står här redo inför att ta emot pressen på presskonferensen. Jajamensan, absolut. Har du något knep i bakfickan? För att ta emot pressen? Jag försöker på mig själv faktiskt. Jag brukar gå hem. Och du kom ju tvåa nu 2011 senast. Men så bestämde du dig för att komma tillbaka med en gång. Ja. Varför då? Jag kunde inte hålla mig. Det är så här... Det här spektaklet är det största man får göra i Sverige. Och som popartist så drömmer man om att få stå på scener och såna här stora scener och göra stora produktioner. Dyra, snygga scenljus och påkostade koreografier. Och där många får se det. Så det är ett fantastiskt fönster att få synas i och göra sin grej. Så att jag känner, jag gör igen och siktar på en bättre placering än sist. Och du har också en ny låttitel. Vi har ju fått reda på tidigare att den heter To The Sky, låten. Men det gör den inte längre, berätta. Nej, alltså under hösten har ju jag jobbat med många producenter och olika teorier på olika låtar. Och det här kändes, när den här låten dök upp, när vi liksom kom på det, så kändes det bara helt perfekt. Då känner jag, det måste bli amazing. Det måste bli amazing. Och fram till idag så, ja, vi körde det istället. Känns som mycket bättre. Jag vill göra det bästa ifrån mig och jag vill göra det som låter och ser bäst ut i för Sverige. Så det här blir en bra grej. Ja, hur är din låt? Skulle jag säga att den är samma energi som In The Club, men snäppet positivare. Den är gladare, den är lite mer arena, kanske lite mer arena dance, house, pop. En blandning av väldigt mycket, men det blir fokus på stora melodier och ett snyggt scenframträdande. Vilka lärdomar har du dragit av att vara med tidigare? Ja du, mycket hänger på numret, har jag förstått. Så att göra ett riktigt jävla håll käften framträdande helt enkelt ska jag göra. Det är allt jag satsar på. Blir det dans? Det blir en hel del dans. I april så sa du att du var nästan lite glad att du inte hade vunnit och inte behövde göra Eurovision. Ja. Kommer jag ihåg. Kanske yes. Att du vill bli påminn. Nej, men det kommer jag ihåg. Ja. Hur sugen på Eurovision är du nu? Nu är jag riktigt sugen på Eurovision. Jag var ju sugen på Eurovision då också. Men när jag kom tvåa så kände jag bara, det här är en bra placering. Och Sverige har ju haft en ganska tråkig historia de senaste åren med att liksom hamna på ganska snopna platser. Men Erik kom och satte ribban högt och visade att Sverige finns på kartan igen. Och då kände jag, shit, nu ska vi, det ska bli kul att få försöka och få hoppas på att få representera Sverige som nu har liksom fått komma upp igen. Vi hoppas att det blir så om du nu skulle vara den som åker. Vi har ju 32 artister att välja på än så länge i svenska folket. Tack så mycket, Danny. Tack själv. Vi ses. Tja.